framme ditt jävla soppa. Ingenstans för Ja, jag kommer tillbaka snart. Ja, jag kan inte bara kör fint. Kör på blocket jag här framme. Ja, ni är ju där framme allihopa vid hoppet eller? Ja. Ja, för då är det bra att jag långt på. Oj! Ja. Ja, tack. Kan du komma i full rulle bara för att flyga vi alla här sen? I'm in the full roll now. Full roll. Rulle, rulle. Det finns väl en YouTube-kanal som heter det? Full rulle. Danny, du har ju det helt rätta ljudet när man plockar upp saker i Minecraft. Kan du göra det nu så vi får höra? Han var sjukt lik! Ja, det har du. Figgehn! Ja, det har du. Jag är bakom dig. Oj! Oj! Oj, vad är det? Snälla! Snälla! Aj, där ska vi! Oj, sorry Tim! Sluta leka med paintball i där. Oj. Tack! Åh nej, du puttar runt mig! Vad gör du, Sturne? Vad fan då? Inbördeskrig i DualDGaming, inbördeskrig. Ja. Nord mot syd. Oj, shit, han är på gång nu, Tim, efter dig. Oj. Jävla figge, jag ser att du... Så där som! Nej! Du sätter vi fast dem. Nej. Ja, det är bra. Håll fast dem. Men Softis, ta nu figgen då. Nej, skit i det. Kan låta det vara. Min jobb att hålla. Jag fixar det här. Vad gör du? Jag fixar det. Jävlar, Whippit. And aj. On guard. Jag gör det, jag håller in. Nej, jag är på fel håll här. ArgaSkånskaMän har det. ArgaSkånskaMän har det. Vi ses allihopa. Ha det bra. Wow. Mörda. Det kan inte, jag är på taket. Wow. Nej. Yes. Jag har också Mananana. Men vi behöver ju inte knuffas. Jo, det behöver vi. Snackar du för skit? Alla ska knuffas. Såg du vilken trevlig grej? Eww! Det var den här genvägen blev så bra. Han var i träd i vägen. Det var fan och inte fina! Har det gått? Fucking Tim. Bakom det är den grön. Ja, jag håller mig lite långt bak kanske. Ja. Nej, du står det. Hej då. Nu kommer han till dig. Vem är det som ligger längst bak? Jag ligger så jäkla långt bak alltså. Min... Ja, lite med mig där. Min bil ser ut som en fisk. Oj, jävul! Hej, jag kommer. Hej. Nej. Det var fint. Åh, vilken tack! Ute i skogen här. Där kan du ligga figgen som en skådpadda. Ja, håller på med mig nu. Alltså shit, nu känner jag paniken här i gumpen. Han är så jobbig den där jäveln. Ska fan blocka han från internet alltså. Danny, hoppas det är okej att jag håller på med andra. Ja, det är lugnt. Fan långt före han hade den framme. Ja, det är lille Dan Vandal här som ska dö. Hej, Danny! Bakis! Rulltårta! Jo! Men vad fan, Softis? Förpassa paradox. Nej! Nej! Satan, jag tyckte jag hade bra koll. Ramlar du ner? Det lät som att du ramlar ner. Jag sitter och kör fel igen för typ tredje gången på den banan. Åh, nej! Nej! Nej, det var min backlucka. Helt sjukt. Min backlucka. Eww! Jävlar vad du puckade på! Eww, fick jag! Nej! Nej! Klättra! Men kan jag? Nej, Whippit, han genar! Tim som fire. Nej, det har inte alls hoppat över. Wow, Whippit, vi parar oss! Ja! Ja, Danny! Jag klarar klättringen. Ja, ser det, nu jävlar. Skojar du! Jag är så långt bak. Oh, det var den klättringen. Hej då. Ja, men jag var två checkpoints bak förut. Eww! Två kvar! Wow! Spring alla! Jävla barn! Nu ligger Softis före mig till och med! Sorry, Danny! Sorry! Det var dumt. Nej, men sluta nu! Fick en liten smäll på dig där. Ja, det är bra. Whippit genar, han försöker fula sig över berget. Det går väldigt långsamt här uppe. Ja, det... Alltså, det får sån satans fart, alltså.
Kommer du ens upp där? Nej. Jag tror jag får din spåna. Är det så? Tack ni! Nej men fan, Figgen, låt Danny vara. Vad han någonsin gjort dig? Han försöker vinna. Men jävla Whippit! Jaha, vi ska upp där! Jag tror vi skulle ner på berget. Ta inte mig! Jo. Flytta dig, Figgen! Nej, detta är inte bra! Det är inte bra! Aj. Bra, bra, Breja! Klockan hänger helva! Okej! Kolla på den här då, Figgen! Nej! Bra, var stolt över mig! Ja, that's the first. Nu bara jag kör jag, alltså. Jag har inga hämningar här nu, alltså. Nej, du, jag ser det. Fan, vad långt för de är. Bara då, där. Grönjördig. Om du och Figgen åker och teamar ihop på honom där. Sofie. Nej. Shh, shh, shh. Du behöver inte snacka din ballchat. Nu får jag halsbränna här. Va? Danny, sluta hitta på språk. Nej, träd! Det var så perfekt där. Nu ska vi på picknick, Sofie. Vi ska på picknick. Picknick? Pick-tick. Han ska på riktigt. Ja, men de är så snabba, backa och allting, alltså. Så vansinnigt krokig bil jag har. Tackar, Figgen. Är du wow! Med? Jag snurrar i gröna. Nej. Hej då. Då var det macka vi hamnar. Tackar, Figgen. Tackar vi för. Tackar. Nej, men nu hinner du ju fatta här snart. Danny, reta inte upp honom. Han kommer att bli arg. Kapow! Eww! Kör, bara... Danny! Eller vi ska inte hitåt ens. Nej. Där! Så, det här ska du ligga. Jo, hallå. Vilken klump ni gör. Nu kör vi 69! Jag känner igen detta. Åker ni åt fel håll? Var ska ni? Jag ligger så långt efter. Men var ska jag någonstans? Jag ska ju häråt. Hallå, Will, vi är ner. Nej, jag har inte fått den här sig. Timmy? Ja. Vad är det från? Okej. Nu är det vår tid att glänsa. Åh, herregud. Åh, jävlar! Vilken fart jag fick! Hej, hej! Nej! Ska låta konstigt. Here comes Timpy! Rend och Timpy. Vi får blicka ner där. Kan du inte skicka ner dem här ifrån backen nu, Tim? Jo. Kom upp. Ja, precis. 100%. Nej, softis! Oh! Jajamän! Vänta nu. Är det... Dagny leder ju. Nej, nu jävlar! Det där. Jag är ju sist här plötsligt. Jag är leddig som fan. Nej, jag är inte sist. Du, jag är sist. Åh, oh, jävlar vad långt du är! Ja, men jag säger ju det. Nej, vet du vad? Jag kommer inte över här. Det är staket överallt. Kör, Danny! Jag håller på. Ja, det är ingen fara. Ingen fara. Nu. Ja, jag försöker. Nej, inte tillräckligt. Nej. Ja. Oh. Fan, vad svårt det här var. Humiliation. Så kan det gå när man är dålig.